Hej på er, det är Annie och välkomna till en video där jag tänkte köpa en häst. Så vad kan man annars göra i SSO? Nej, men det finns en häst som jag har velat köpa ganska länge, men det har aldrig blivit av. Jag har ingen aning om varför jag springer åt det här hållet. Men det är pintesten. Pintesten har funnits spelet ganska länge. Jag har aldrig köpt den på det här kontot. Jag tror jag har den på mitt andra konto. Men har aldrig köpt det på det här kontot. Så jag funderar på om jag ska köpa den nu. Men grejen är att jag vet inte om jag kommer använda den. Jag rider i princip bara på klubbhästen som är den jag rider på just nu. Här är klubbatfiten och klubbhästen. Eftersom att det enda jag gör är så att rida kadrilj. Visst, man kan ju levla dem. För det är ju så himla roligt. Men mer än så vet jag inte. Så en av mina livestreams, det var när jag levlade med klubben. Så red någon i klubben på den här färgen. Och jag bara, oh my god, den är så himla fin. Och av någon anledning så får den mig att tänka på Red Dead Redemption. Och jag vet inte varför. Det var jättelänge sedan jag spelade Red Dead. Jag tror inte att den här färgen finns i Red Dead. Så det är nog inte därför jag tänker på det. Jag vet inte vad det är, om det är någonting med skuggningen. Eller om det har med någon ton i pälsen att göra. Eller något. För de andra färgerna får jag inte den känslan av. Men det är just den här. Jag tror det är hur de har skuggat just den här färgen. Jag vet inte. Så jag tycker den är jättefin. Jag tycker den är extremt fin. Det jag inte tycker om med den är att den har lite så här rött i svansen och i manen här ni ser i topparna. Och sen en annan sak som ni kanske ser just nu. Och det är att den här ålen bara stannar. Den bara stannar, hade det blivit vitt. Jag har aldrig sett en painthäst, alltså en paintfärgad häst med en ål förut. Så jag vet inte om det är korrekt att den tar slut där det kommer en fläck. Liksom. Och efter att den klubben den pekar ut det så har jag inte kunnat kolla på den på samma sätt. Så det liksom, är det fortfarande värt att köpa den trots att den har det här. Jag vill inte kalla det för fel, för jag vet inte om det är ett fel. Men det stör ju mig jättemycket. Men resten av färgen tycker jag är så himla, himla fin. Jag tror det är hur den är skuggad. Just hur det gråa i skuggat. Alltså den ser så len ut på något sätt. Jag vill liksom bara klappa den. Alltså den ser jättelen. Oj. Alltså kolla detaljerna på pälsen och allt. Jag vet inte, den bara ser så otroligt len ut. De andra färgerna känns mycket plattare. Nu är de lite rosaktiga för att det är lite så här rosa ljus i spelet just nu. För att jag spelar in den här videon när klockan är 4 på natten. För att mitt dygn är helt upp och ner. Jag tror det är den här färgen jag äger på mitt andra konto. Och den tycker jag är väldigt fin på ett sätt. För att den ser väldigt så här westernaktig ut. Men som jag sa i min senaste livestream. Så har jag väldigt svårt för hästar som är väldigt färgglada. Så den här är ju väldigt, väldigt röd. Vilket gör att om man vill ha en outfit till den här hästen och det inte ska vara för färgglatt så är det, kan man i princip bara ha brunt på den. Visst, du kan ha typ svart och vitt också, men jag tycker att hästar som har en varmare ton passar bättre i brunt läder än i svart läder. Och till brunt läder så passar det bäst med typ antingen brun beige schabrak eller vitt schabrak funkar ju också. Men så att man blir väldigt begränsad tycker jag. För att jag vill liksom inte lägga på, jag kan inte lägga på det här rosa schabraket på den här hästen till exempel. Det skär ju sig direkt. Så den vill jag inte ha. Den här är också samma sak, alldeles för färgglad. Den här svartvita var ganska söt. Alltså alla har väl samma pälstextur, det är bara att den syns så extra tydligt på den gråa där. Det syns ju lite på den vita också. Men den ger mig lite kokänsla. Jag tycker den är väldigt fin, men jag tror inte det är en häst. För mig, jag vet inte, den är nog nummer 2 efter den där. Jag vet inte vad den där färgen heter. Jag vet inte vad någon av de här färgerna heter. Jag bara vet att det är paint-testar. Sen har vi ju den här brunvita, men den har också så här jättemycket rött i svansen. De är typ exakt likadana svansar. Hallå? De har exakt likadana svansar. Nästan exakt likadana svansar, herregud. Men också den har lite så här rött i sig. Den är ju dock lättare att sätta ihop en outfit till den där röda där borta. Men nej, det här är nog inte en häst för mig. Det är för mycket olika nyanser som pågår. Och
Ja, den här gråvita är också fin, men jag tycker att skuggningen är så platt på den. Jag tycker den ser så platt ut. Själva färgen är jättefin. Men om man jämför med skuggningen på den här hästen och skuggningen på den, så syns skuggningen mycket, mycket tydligare på den här. Och det tycker jag är mycket finare, för det ger hästen lite mer form. Den där ser lite mer plastig ut. Gud, jag analyserar allt detta. Vissa bara typ slänger sina starcoins på hästar, men jag vill inte slösa mina starcoins längre. Jag vill ändå vara ganska så försiktig med dem. Så det står mellan den där svartvita och den här. Alltså, jag tycker om den här jättemycket. Jag gör ju det. Men det här med ålen stör jag mig jättemycket på. Jag måste googla. Jag ska googla efter den här. Alltså paint-hästar med ål och se om det faktiskt händer så på riktigt. Hang on. Jag vet inte riktigt vad det är man ska söka på. Jag måste ju se ryggen på dem. Vad heter färgen? Hästfärger med ål. Jag vill se ryggen på dem, hallå? Skäck med ål. En äkta ål har bara hästar som är blacka. Den är oftast mörk, blir och tydlig, ser ut som den är ditmålad med pensel längs ryggen. Ålen går även genom manen och svansen mer eller mindre tydligt. En falsk ål kallas det då icke-blacka hästar. Ofta bruna slash gulbruna är mörkare längs ryggraden. Ålen är då inte lika tydlig som en äkta. Men kan skäckar ha en ål? För att den paint-hästen som jag tänker på räknas väl inte som black? En black häst är inte svart, som man kanske skulle kunna tro. En black häst kan vara allt från ljust gul till gråsvart. Men det som är gemensamt för alla blacka hästar är att de har en ål. Blacka hästar kan ha zebraränder på benen. Så det är en black häst. När hästen är musblack så är den mer grå. Kan en häst vara musblack? Skäck. För den har ju så här tigerränder på benen. Som en musblack kan ha. Eller en black häst kan ha. Och en musblack är åt det gråa hållet. Och musblackar har en ål. Men den har... Men den är ju liksom skäckfärgad. Det blev en tydligt, betydligt djupare video än jag hade tänkt. Jag bara tänkte jag skulle springa in i SSO och köpa en häst. Nu blev det liksom forska om hästfärger här. Vänta, jag måste kolla detta. För att om det visar sig att det här faktiskt kan hända på riktigt, då är jag mer okej med det. För då är liksom... Ja, men då är det inte SSO som bara har gjort något konstigt fel, utan då kan de ju faktiskt se ut så här. Men om det inte finns några hästar som ser ut så här i verkligheten, så är det ju SSO som har gjort en knasig grej. Och då är det mycket betydligt svårare för mig att acceptera att det där ser okej ut. Förstår ni? Det gener som orsakar skäckfärg kan agera på vilken grundfärg som helst. Så är en musblack en grundfärg. Alltså, än så länge har jag inte sett en enda skäck som har en ål. Det här påminner ju väldigt mycket om den färgen. Kan jag se ryggen på dig? Jag behöver se om du har en ål. Varför ska hästfärger vara så svårt? Nej, jag har ingen aning längre. Jag hittar ingenting om att det finns. Jag kanske kollar helt på fel färg. Den kanske inte räknas som musblack eller någonting. Alltså, det finns så många hästfärger, jag har inte koll. Ni får jättegärna kommentera nedanför vad det här ska räknas för som färg. Och om ålen kan se ut så här på riktigt. Det är ju inte en riktig ål då, eftersom att den inte går ifrån... Den går inte genom svansen, den går inte genom manen. En äkta ål måste gå genom svansen och manen, vad jag kunde läsa. Kommentera gärna nere för ifall ni vet ifall det kan se ut så här på riktigt. Jag kommer nog i vilket fall köpa den, för jag tycker jättemycket om färgen och skuggningen på den. Alltså, den ser så len ut. Nu måste vi bara hitta ett namn till den. Kan man döpa en häst till Weird? Jag tror inte det finns. Det hade varit nice. För den är lite weird. Alltså, jag såg ordet squirrel och bara tänkte att vilket roligt namn. Kalla en häst för ekorre. Jag har typ lust att kalla den för squirrel. Är det en squirrel? Vi köper squirrel. Okej, så nu måste vi gå och kolla in squirrel. Mobba inte mitt hemstall. Det är extremt stökigt. Man till och med spånar inne i en häst. Jag måste städa här. Grejen är att man kan sortera hästarna automatiskt, men jag måste ta all utrustning på alla först. Och så här. Och
ja, jag har inte orkat med det. Tror inte jag riktigt har kollat in gångarterna på den här hästen. Jag har ju sett lite på folk som har ridit runt omkring på Jorvik. Men jag tänkte att jag skulle gå ut och kolla gångarterna på den. Herregud vad långsam den är. Men jag vill först ge den ett par nya hästskor så den blir lite snabbare i alla fall. Alltså den här människan har stått här och galopperat på stället sen jag loggade in. Vilket är typ 40 minuter sen. Jag tror inte de mår så bra. Okej, så nu ska vi kolla in gångarterna här. Så vi har skritten. Jag tycker skritten är jättefin. Det är väl den jag har sett mest av för att man, ja, folk som är nära den brukar skritta liksom. Det är då man hinner se dem. Traven är också fin. Jag tycker om att den går i form i princip hela tiden. Och det är liksom ändå en så naturlig form. Den är lite framtung här, men alltså den är jättefin. Kort galopp. Ja, den här är väl lite mer western-aktig tror jag. För att den håller sig väldigt låg. Och liksom rör sig bara längs med marken typ. Den går, liksom, rör sig inte så mycket uppåt. Det är liksom inget hopp i galoppen. Annars i dressyren så vill man ju att hästen ska galoppera uppåt. Och inte framåt och neråt liksom. Men det här är väl främst en western-häst. Men den passar ju väldigt bra både i engelsk och western-utrustning. Ökad. En lite konstig hals, men den är helt okej faktiskt. Ja, den blir ju lite ihopdragen typ. Och sen söker man lite till. Ser jättefin ut. Och sen hårdbroms. Ja, det är nog samma som quarterhästen. Har den någon speciell rörelse? Ja, den är samma som quarterhästen. Nice. Man kan snurra snabbare, men man kan inte... Jo, man kan snurra långsammare. Eller så kan man snurra snabbare. Beroende på vilket håll man svänger åt. Och hur stegar den? Ja, ah, vad fint. Ja, men jag är väldigt nöjd med denna faktiskt. Den hoppar väl okej också. Ja, det gör den. Så jag tänkte vi ska kolla lite på manstilar. Jag har inte riktigt koll på vad den har för manstilar. Så vi har ändå en lite lockig med fläta. Jag antar att de flesta som kollar på den här videon redan har en pintest eller redan har kollat på dem. Den var ju faktiskt ganska gullig. Har vi en kortare? Gullig. Jag hade velat ha en manstil där man få bort det röda i manen. Så om man klipper manen lite grann så blir den inte lika röd. Knoppad. Ja, typ nästan alla hästarna är spiritigt fina knoppade. Men jag tycker inte det riktigt passar den här. Speciellt om man ska använda den till typ lite western och så. Flätor blir den väldigt mycket western. Jag får väldigt mycket spirit-känsla. Eller så här indian-känsla. Och sen typ kam höll jag på att säga. Men vad heter den? Vad heter den här? Oh my god, jag har glömt bort det. Typ broached. Är det så? Är det inte på engelska? Jag glömde vara den inte på svenska. Men ja, typ kan. Jag funderar på om jag ska ha den korta manen. Jag tror inte svansen ändras då. Nej, det gör den inte. Jo, men det var gulligt. Vi tar den korta manen. Hihi, vad cute. Okej, jag ska sätta ihop en liten outfit lite snabbt. Så det här blev min lilla outfit. Alltså. Hon springer fortfarande där borta. Det här blev min lilla outfit. Av någon anledning, alltså jag på senare tid fått jättesvårt för att matcha grejer i SSO. Jag tycker liksom ingenting är fint längre. Har ni också det problemet eller är det bara jag har liksom... Åh, herregud vad den backar snabbt. Jag har liksom jättesvårt för att matcha grejer. Men ja, jag kan visa in, alltså zooma in lite så ni får se. Så kan vi göra det till dagtid. Hackamore har ju den här lilla lila kristallen. Den har nog det i paddan också tror jag. Hade gärna haft typ en vit kristall istället. Jag hittar inget lila schabrak som jag tycker matchar bra med det. För jag vill inte ha någonting som är så allt för lila. Där det liksom riktigt skrik lila. Och att det är ett stort schabrak som tar mycket plats. Jag vill inte ha så mycket färg. Så jag matchar det lite med det här rosa här. Så det går i alla fall lite ungefär samma toner, nyanser. Nej, inte riktigt. Alltså det är ju lila och rosa. Men det är ändå åt samma håll på spektrat. Om ni fattar vad jag menar. Det är inte lila och grönt liksom. Och sen så komplementerade jag det. Eller komplettera. Komplementerad.
på engelska, tror jag det jag försöker säga. I alla fall med det lilla rosa på kepsen här. Så att vi har lite olika nyanser av rosa, lila i detaljerna ändå. Och resten går i svart och grått. Jag satte ingenting på benen på den. Kommer jag på nu. Jag vill inte ha någonting på benen på den faktiskt. Jag tycker den ser fräsch ut så här. Vi får se ifall jag levlar den eller vad jag gör med den. Jag borde ju använda den till någonting i alla fall. Man ser ju inte ålen så mycket nu, men ja, det sticker ut lite, men vi behöver inte kolla på den. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Ge i så fall gärna en like och kommentera gärna därför. Men ni får ha en jättebra dag, så syns vi i nästa video eller livestream. Bye bye!